Kyssla till höger. Jag kan köpa för att jag lägger in sten. Ja, jag ska se. Om jag lägger en kubbel där då, då blir det där. Längst till höger då. Dark panel. Precis, cobblestone with dark panel. Mm. Den här är ganska cool om man kombinerar med någonting på utsidan också. Till exempel den som bara heter with panel. För att då blir det som en liten kant här. Light panel? Nej, okej. Okay. Jag ska se vad som händer ifall man trycker in två såna här. Nej! Ska vi se. Nej, det blir ingenting. Det blir ingenting. I hörnerna kanske. Ja, du kan ha priest om du sätter dem så. Priest? Har du sett den filmen, priest? Nej. Sånt tur är. Nej, vet du vilken, vet du vilken det är? Jag vet exakt vilken jag menar. Det var rätt dålig faktiskt. Ja, det är den. Jag har inte sett den, men jag tror att den är dålig. Ja, den är dålig. Whippy, det är du som har gjort den. Ja, det är ingen sån film alltså. Ingen sån film som du vill, som du gärna vill att det ska vara. Det blev väl nice va? Jag tyckte det blev skitnice, så gör man så och fortsätter ut typ åt kanterna. Ja. Ja just det, för då fortsätter man bara... Vad är det nu? Ja, nu var det fågel? Det var cikadan. Var det fågel? Fågelblå! Nej. Vad satte man här ute då? Du kanske vill ha dina de här förresten. Jag slängde två stycken jag vita. Jag tror att... De här ska vara här. Gud sa... Så blir det. Gud sa det. Ta mina vår. Tår. Ta mina tår. Nej, det var inte det han sa. Jo, det tror jag han sa. Jo, det sa han faktiskt. Han sa vår tår. Ta mina tår. Har jag satt fel nu eller har du satt fel? Det är nog jag som har satt, ska se, så... Jag tror att du har satt fel. Ja, hur blir det? Det ska Du ska ha dem här, här ska du ha dem. Där ska du ha dem. Aha. Och här ska det vara de andra stenen. Ja, dark. Ja. Här ska vara den stenen. Ja. Så här. Då får man tag på lava, vad smidigast. Fan, det var rätt coolt ändå, kolla här. Ja, det var rätt, så blir det en orm, det blir bra. Att den går runt sådär. Ja, sätter den som orden, hon går runt. Vad ska du installera Java eller vad sa du? Vem? Du sa det. Nej, jag har inte sagt något. Vad sa du precis för någon sekund sedan då? Det kommer inte jag ihåg. det var en fråga, hur gör man någonting sa du? Hur gör man, eller hur installerar, ja, hur hittar man lättast lava? Jaha. Jävla... Teamspeak trycker av dina ljud ibland. Är det för att jag sluddrar? Ja. Han är lite full. Du är apropå full. Jag måste gå och hämta mera... jag måste gå och hämta mera vin. Men det här blev coolt. Det blev bra. Och Epi, har du stannat inspelningen? Nej. Nej, men ditt sophål. Men sluta nu. Ska jag hämta lite mera... Du är så värdelös människa. Nej. Jag inspelar. Spelar in. Ja. Okej. Okay. Ja, då var det rätt. Han spelar in. Ja. Ja, det är inte riktigt därför han är här. Nej. Jag hör vad du säger fortfarande. Ja, jo, jag vet. Det är väl därför jag sitter och babblar, förstår du väl. Du är dålig i fickan. Fickan är dålig. Okay. Jag tyckte det här blev asballt. Ja, det här blir coolt. Ja, din halvtimme har gått nu, ditt as. Ja, men vad? Vill du spela in nu, eller? Nej. Nej, okej. Okay. Jag vill spela CS. Okej. Okay. Är det det enda du känner att du vill spela en kväll som kallar? Ja, alltså rage quitta på det jävla spelet. CS, jag blir ju... Nej. Nej, det blir jag inte. Nej. Men okej. Okay. Men nästan. Du får kanske med på en match i alla fall. Jag är svindålig på CS, men jag... Nej, du är inte sämre än Figg. Jag har mindre speltimmar än Figg i alla fall. Ja. Det har jag med faktiskt. Jag snor härifrån. Jajamän. Okay. Jag funderar på om man skulle fortsätta runt så där. Tubular. Och så får det bli så här. Och sen får det bli så här. Nu är jag inte riktigt med på vad jag gör här. Men det borde vara en sån och en sån. Och sen fortsätter man bortåt liksom. Ja. Vi är med på samma halva då, eller? Nej. Okej.
Jo, men det här måste vara... Det blir rätt. Nej, vad fick jag upp för sten där? Ja, den switchar. Nej, fel. Där. Jo, och så fortsätter man inåt. Jo, men så här måste det bli. Okay. Tre stycken såna på raken. Tre stycken såna på raken. Ja. Och så en sån. Fan, vi har kommit in i det här nu, Figge. Ja, vad ni kan. Nej, du är bara trött alltså. Ja. Du är trött. Är det jag som tar över efter Figgen snart, vet du? Ja, Figgen är lite trött. Det är här, har du mer såna här stenar du kan sätta där i? Jag får spela Minecraft sen klockan 12 idag. Det är såklart jag är trött på Minecraft. Nej, fel sten. Jaha. Du säger sten och så får jag inte reda på vilken sten du ska. Den vita stenen. Han ska man ha en kanal med. Den vita stenen. Nej, inte den vita stenen. Nej, inte den vita stenen. Det var den stenen. Men du sa vita stenen. Ja, det var jag sa fel. Jag är dålig. Ja, jag har tyvärr ingen vit sten. Nej då, men det var rätt. Figgen is sleeping. Figgen is sleeping. Jag var ju trött så. Nu vet jag inte. Nu är det kokta fläsket sekt så det. Det var, jo, nu har jag gjort rätt så det. Och här ska du gå runt med sån här. Här på sidan ska du sätta din sten. Ja. Precis, och så på andra sidan också. Oj, nu satte jag det fel. Ja, men det här blir ju mytligt. Det blir skitsnyggt. Kan inte kanalens tittarna... Vad sa du nu? Nej, jag sa inte det du tror att jag sa. Nej, det är inte sagt. Nej, jag sa att de i kanalen kan väl säga vad de tyckte om det här, sa jag. Okay. Det ser ju skitbra. Nu vänta nu, det skulle vara en, två, tre. Där nere ska det vara en sån här glowstone. You leave me now. You leave the greatest part of me. Alla kan den. Jag kan bara den delen. Okay. Då har jag gjort fel här kanske, för jag satte två stycken här för att det kanske är rätt. Ja, det är rätt. Det var ingenting. Okej. Okay. Det ska nog vara hela vägen in där, tror jag. Hela jag bara gissar. Hela vägen in i kaklet. Nej, men det där ser rätt ut. Ja, visst gör det. Ja. Och sen har du dina vita grejer där då. Så. I typ ett T här. Så, ett T där. Jag har såna vita. Dan har byggt ett destilleri. Hur känns det? Vart då? Visste jag att du skulle hugga på. jag placerade min Witcher's hat. Så. Det är så lättköpt. Ja, det är du. Nej, det är du faktiskt inte. Har du en witch hat? Ja, en egen. Och jag fick inte vara med på ja, den tiden. Ja, där borta var du. Jaha, nu distiller du nu då, liksom. Ja, men du... Ja, men du får väl använda fantasin, en jävla toksmock. I Witch's Oven så smälter du precis. Du ska smälta oak saplings och sånt i den. Wee! Och sen i distillerin så lägger du i... Jag kommer inte ihåg det. Jag skiter i den. Jag hatar den modden. Okay. Den var så tråkig. Ja, de folk säger det. Jag tror faktiskt... att folk säger, eller jag vet att folk säger så i kanalen också, att de tycker ja, det är bara en massa väntetid. Ja, de säger typ, ja, spela inte den, spela någonting annat. Hur kommer man in i det här jävla hålet nu då? Men nej, vad fiskar du på isen? Han fiskar, kolla, han fiskar på isen. Den jävla... han är isfiskare. Han är lite Eskimo pygmy, eller Eskimo figgen. Okej. Jag har gjort en tratt här, så jag kan hoppa ner. Ah, en tratt. Jag älskar tratt. Jag tog en öl också. Ja, men vad gulligt ni har gjort det. Ja. Det här avsnittet blir typ en timme, eller? En halvtimme. Ja. Du, vadå? Det har gått för länge sedan, ditt jävla päron. Okej. Vi får tacka så mycket för att ni ville tuna in och kolla på oss idag. Vi tackar Figge Fikon. Ja, tack. Han är inte så jävla... Käften! Får tacka Figge Fikon för att han är så gravt efter. Och så tackar vi UFO för att han ville vara med. Det var så lite, det var roligt att gräva lite. Ja, och bygga lite. Ja. Och lägga lite mönster, det ska. Ja, det är avkopplande faktiskt. Det är faktiskt jävligt nice. Gräva är som att... ja, skit också.
Ja, men lite så är det faktiskt. Det var så jag gjorde i World of Warcraft också. Mm. Gick ut och minade lite. Snälla, berätta mer. Ja, jag håller ju på att berätta, men du kan ju inte tippa käften. Nej, håll käften och avsluta det här avsnittet.